Den är ju i stort sett okänd utanför Sydafrika. Det är ju i Vauxhall-kretsar som man känner till att den finns. Som en enhörning ungefär. Hallå, hallå! Halloj, välkommen! Tackar, tackar. Hur är läget? Jo tack, det är fint. Ja, här har vi en motornörd. Jajamän, definitivt. Ja, och det verkar vara engelskt. Nej men det är väl min förbannelse, det är ju allting. Liksom. Intresset sträcker sig från, ja, äldsta är A-Ford 1930, nyaste är Subaru Impreza GT Turbo. Ja, det är lite bredd. Ja, det är väldigt brett. Så det är lätt att man samlar på sig grejer. Vad är det här säger du? En A-Ford? Ja, en 30-ans A-Ford Coupé. Men använder du den här någonting då? Ja, för 17. Jag har haft den att jobbpendla med. Det är ju... En A-Ford på 30-talet? Ja, det går självklart. Ja, vilken pendlarbil. Det ser jätteroligt ut på parkeringen på jobbet. Men det står ju någon annan Ford, det står något annat engelskt. Ja, resten är engelskt. Den vita här, det är en 68ans Vauxhall Viva GT. Den har ju varit en ovanlig bil jämt. De gjorde 4606 stycken av den modellen. Aldrig hört talas om. Nej, de gjorde bra ifrån sig i rally på den tiden. Men de var dyrare i inköp än rallykadetten. Oj. Så de slog väl inte igenom så mycket i Sverige. Och sen rostade de ju som 17. Så att de försvann ju. Varför heter de Vauxhall i Sverige? Du tänker på Vauxhall Opel? Ja. Ja. Det var två separata märken. De var ju del av General Motors-koncernen bägge två. Och då började man slå ihop Opel och Vauxhall och skar ner utvecklingskostnader och sånt där. Och till slut så var det ju bara, som de kallar det för, badge engineering. Alltså identiska bilar med olika emblem på till slut. Men här, slutet på 60-talet, början på 70-talet har de inte en pinal gemensamt. Så den har Vauxhalls snedställda 4 med överliggande kamaxel. Uppgifterna går isär lite grann, från 104 till 112 hästkrafter. Men jag misstänker att det har att göra med om man räknar i SAE eller DIN. Men bilen väger under 1000 kilo så den är riktigt vass. Från standardbil alltså från den tiden. Är det skop det där på huven eller vad är det? Ja, det är funktionella luftintag. Det var speciellt på GT-modellen. Var har du kommit över den där någonstans då? Ja men det var faktiskt en kompis som hade den här. Hans Emerén som en känd bilrenoverare som bodde i Rättvik. Det här var hans drömbil och han fixade upp den och körde med den i många år som bruksbil. Så satt vi och snackade en dag och så sa han så, ja men ska du inte köpa min Vauxhall då? Ja, jo, tänkte jag. Den passar ju in. Jag hade någon sån här tokig idé om att skaffa en europé som man kunde lägga en liten V8 i för att busa runt med. Och den här passar ju bra till det för den har ganska rymligt motorrum. Men sen började jag läsa på och insåg hur ovanlig den är. Så att då kunde jag ju inte hålla på att bygga om den. Då blev jag ju för blödig liksom. Så då slutade det med att jag lagade rosten på den och jag lackade den och gjorde lite andra grejer. Och sen hade jag den som bruksbil i flera år. Ja, men det är en rolig bil. Sportig inredning med skålade säten och tätstegad växellåda på första versionen av Viva GT. När hade du den här i trafik sist då? Jag körde ju i alla fall med den, nu ska vi se, 94 gjorde jag i ordning den. Så fick jag ut den på vägen och så körde jag den nog till 97-98 blev den stående. Jag blev väl undanställd för vintern helt enkelt då när jag hade skaffat en annan vinterbil och så blev den stående. Vad ska du göra med den nu då? Ja, jag har den. Den är... De blir ju gamla kompisar allihopa. Det här är ju då en vass Vauxhall. Och den är vit och den har svart motorhuv. Så att jag kan inte göra mig av med den här för att jag har en annan bil som är baserad på Vauxhall som också är vit med svart motorhuv. Så att de kompletterar ju varandra ganska snyggt. Om man nu ska låtsas vara samlare på riktigt. En Morris också?
Ja, Morris Minor. jajamän. En 50. 7. Den här har en lite rolig historia. Den har gått 2800 mil bara. Oj! Gammal klasskamrat till mig fick den här av sin pappa. Pappan hade hittat den här på en loge när han var ute och letade efter antikviteter. Min kompis köpte den här, tänkte att han skulle måla den mintgrön och jaga brudar med den. Vi snackar alltså ja men sent 80-tal va? Ja. Så att det är länge sedan. Jag tyckte det var synd men det fick han väl. Han kom inte längre än att han monterade av framskärmarna och handskfacksluckan med tonåringsentusiasm. Och så blev den stående. Och då såg jag det som en god gärning att rädda den från att bli mintgrön brudjägarbil. Ja, det gjorde du bra. Ja, och jag har haft den inomhus hela tiden då, så att den har ju inte blivit något sämre i alla fall. Och historien varför den har gått så lite är att det var en resande som köpte den ny. Han förlorade den här i poker till en pilsnergubbe. Och pilsnergubben använde den en gång 1962. Men då var det något fel så då ställde han undan den på en log. Ja, vilka härliga historier va? Ja, jo men det är ju... Har de ingen historia så är de ju bara döda ting. Mm. Men jag ser någonting annat rött som står innanför. Ja, det är en Vauxhall Firenza Sport SL från 1972 tror jag att den är. 71 eller 72. Aldrig hört talas om. Nej, den var lite ovanlig. Den är ovanlig. De rostade ju också de där. Och sen att det var då en lite sportig bil och lite stripes och sådär. Så att det var ju, när de blev billiga blev de ju ungdomskörda. Ja, men var du hittade den där? Ja du, historien där är att jag fick 2 stycken Vauxhall Viva när jag var 15. Och jag skulle fixa upp dem där tills jag blev 18 så jag hade någon bil att åka i. Jag var väl inte speciellt intresserad och att den var engelsk det brydde jag mig inte om. Utan det var bara en behändig liten bil. Det var en kompis till mig som kom och sa att han hade sett en sån här konstig bil som jag höll på med som stod bakom en mack i Leksand. Som sagt, jag var inte så intresserad. Men så han är märklig, den är liksom som en kupé. Så jag blev nyfiken och åkte dit och tittade. Och jag kommer ihåg hur jag gick in bakom den här macken och kommer runt hörnet och jag ser bakdelen på den här bilen först. Och jag tänkte, jösses liksom, det ser ut som en liten Pontiac. Nej, jag följer för den där. Och den var till salu. Den hade fått ett snöras på taket så den är bucklig i taket och så var det någon som hade tappat sugen. Så det blev så att jag köpte den. Men det här är likadan som den röda som står där inne alltså? Ja, det är den. Men det här är en reservdelsbil? Ja, just nu är det en gårdsdekoration. Det är kanske inte så jättesnyggt men det är i alla fall bättre än rosa plastflamingor och små tomtar. Men du, formen var skum på den. Ja, väldigt lätt design. Väldigt smäcker, speciellt bakifrån. Och framdelen är ju precis som en vanlig Vauxhall Viva. Men det är här bak som den blir lite speciell. Och den har runda lysen alltså? Ja, dubbla runda. Det var speciellt för Firenzan då. Vivan den hade fyrkantiga lysen. Vet du hur många sådana här det finns kvar? Nej, det vet jag inte. Den här går ju inte att rädda längre. Nej, när dörrspringorna börjar bli så här i nederkant då vet man att det blir svårt. Även om man tittar in här på golvet, det borde du kunna se. Flintagolv? Ja, det som håller ihop den här är väl mattan i stort sett. Men det är många bra delar på den. Fräsig? Ja, det var en fräsig bil med 2,3 liters 4 och 112 hästar. Var riktigt pigg på sin tid. Hela den här grejen har ju satt igång någonting som är helt galet. I den där vevan då så var det ju någon som kände till någon sån här legend om att i Sydafrika såldes de där med V8 automat. Och det där gick det ju inte att få fram några som helst fakta om då innan internet. Jag hamnade på en arbetsplats, det måste vara 96 och fick tillgång till internet så där satt jag på nätterna och surfade bilar. Alltså det var egentligen så här att jag såg en hemsida med dragracing-resultat och där var det någon som körde en sån här Vauxhall med V8. Fast att i Sydafrika så såldes den under namnet Chevrolet. Så det var en Chevrolet Firenza där nere. Så jag skrev till den som hade gjort webbsidan och frågade lite grann och han sa att ja, men jag känner den här killen som heter Willy som kör den här dragracing-bilen. Jag skriver ut ditt mejl och ger det till honom när jag träffar honom.
Så gick det rätt lång tid och jag tänkte inte så mycket på det där. Tills plötsligt så kom det ett mejl från en kille som heter Lino. Det visade sig att han har varit i Willys garage. Och Willy flyttade på något papper och så sa han, kolla här, någon tokfran från Switzerland som är intresserad av min bil. Jaha, sa Lino, vad knasigt. Tänker du ta kontakt med honom? Nej, sa Willy, varför skulle jag göra det? Nej, sa Lino, så får jag ta det här mejlet, det här pappret liksom. Ja visst, så skrev han till mig, så här, jag måste få veta, vem är du som är intresserad av de här bilarna som bara är producerade här nere och som ingen utanför Sydafrika känner till? Och så börjar vi snacka. Visar sig att han och hans brorsa äger 3% av den totala produktionen av modellen. Oj. Det är 3 bilar, för de gjorde bara 100. Och så spolar vi fram snabbt till 1999 när jag köper hus. Och jag skriver till Lino som för det här laget har blivit en god vän som jag aldrig har träffat ens till idag. Skriver jag att nu har jag en ny adress, jag har köpt hus, jag lånar upp mig för resten av livet ungefär i pengar. Sen tar det exakt 2 veckor, kommer ett mejl som börjar. Jag vet att tidpunkten är illa vald, men jag har hittat din bil. Så jag köpte den. Det har jag aldrig ångrat för att den har gett mig vänner runt hela världen. Goda vänner. Det var den här killen Lino, han skötte hela affären åt mig. Han fick då första ägarens änka. För den här bilen var ju inte i hans hemstad, utan den var ju, kan det vara 100 mil därifrån. Han grejade, han fixade, han skickade dit någon som fick ut bilen ur garaget så den kunde fotograferas. Han skickade dit en fotograf som plåtade den och skickade filmrullen ner till Kapstaden där Lino bor. Och han framkallade bilderna, skannade dem, skickade dem till mig. Vi höll på jättelänge. Bilen var ju egentligen såld, men jag var nummer 2 då på listan som var intresserad. När det sen kom fram att han som hade köpt den ville bygga racerbil av den, då backade änkan, då sa hon bara försvinna härifrån. Den här bilen ska till en samlare i Switzerland. Här är den, Chevrolet. Chevrolet Firenze Can-Am V8. En ägarsbil som jag bara skulle sätta fart på. Ja. Det gick ju sådär. Men varför brukade den inte bara när den kom hem då? Den blev undanställd med något motorproblem. Och jag vet inte vad. Så att jag ville ta isär motorn eftersom den är lite speciell. Inspektera den och gå igenom den ordentligt. Ja, normalt när jag kommer och hälsar på folk så har de någonting att titta på. Nu står vi och tittar på ett skal. Ja, att den skulle ta sig isär så här mycket, det var ju inte riktigt meningen då. Men det blev så. Eftersom, vi kan ju kika, det här har jag fått hjälp med att laga. Den här balken hade en utmattningsspricka som gick härifrån och ner under, ända ner under. Så att hela den här hade ju förlorat sin strukturella styvhet, hållbarhet. Här har vi utmattningssprickor. Här är det utmattningsspricka. Om vi går runt och tittar inuti bilen. Här har balken spruckit under baksätet. Jag misstänker ju att motorn är så stark så att den vrider karossen. Så att den faktiskt har bruckit på det här viset. Här, bakom baksätet, är den sprucken. Den här svetsen har lossnat. Det är också en spricka som går ner här. Det är många ställen. Alltså den här karossen, den är ju gjord för en 1,2 liters motor på 60 hästar från början. Och så stoppar de i den här. Och det här är ju då en Chevrolet 302. Det här är en identisk motor med den som satt i Camaro Z28 69. Så det är en stortappsvev i den och smidda kolvar och hela kittet. Vi har ju den här lilla symbolen här är viktig. Ett Winters insug som sitter på då, som satt bara på Z28. Men varför gjorde de bara 100 stycken för? Den skulle homologeras för racing och då fick de lov att bygga 100. För att den skulle vara klassad som standardbil i standardbilsklassen. Då. De byggde dem till säsongen 73. Det hänger en bild där på väggen av en av de 3 fabriksracerbilarna. Och de torkar ju banan med allt. Där nere. De körde ifrån allt. Sen kom bensinkrisen så de hann bara tävla under ett halvt år. Men bilen är den mest legendariska tävlingsmodellen i Sydafrika.
Den är vansinnig. Vi har alltså en bil som väger 1070 kilo och har den där motorn i som har en uppgiven effekt på 290 hästar vid, ja vad var det, 5600 varv. Det är bara det att den varvar ju 8000 den där. Och de säger att den ger mellan 340 och 360 hästar. En tätstegad Muncie M21 låda och en bakaxel med diffbroms och 290 i utväxling. Och det tillsammans med den tätstegade lådan då, det gör ju att drar man den lite in på redline så gör den 100 på ettan. 0 till 100 på 5,4 sekunder 1973. Det är ändå gjort då med en växling emellan, även om du kunde dra den till 100 på ettan. Du skulle säkert kunna kapa en hel del på den tiden. Kvartsmilen på 14,6. Och det fanns ingenting som kunde ta den här i en rak linje förutom Porsche RSR och sånt där som var jättespecial. Men jag tror inte ens att det fanns en gatreggad Ferrari som kunde ta den 73. Den har ju smeknamnet i Sydafrika Coffin on Wheels, alltså likkista på hjul. Det var väl lite folk som ställde till saker med de här. Hela den här bilen är ju byggd i all hast. Skulle ju trycka ut 100 stycken på väldigt kort tid för att få den homologerad. Och samtidigt så hade de tävlingsbilar som var ute på banan och vann första gången de kom ut. Ford protesterade naturligtvis och sa att de tvivlade på att det fanns 100 standardbilar producerade. Men deras protest kom in för sent så den gillades inte och det betydde att GM hade väldigt bråttom att få ut och bli klar med alla bilarna till nästa tävling. Men den är ju byggd i en hast, det syns ju. Det här är från fabrik alltså, man har sågat upp här och bankat ner den här. Och svetsat på lite stötta här då. Så att man kunde få fram kylaren och få plats med grejerna. Många grejer som är väldigt yxiga på den här bilen. Men det hör ju till historien. Det berättar en historia om hur det var på den tiden och vilken tidspress de arbetade under. Jag har alla delar till det här då? Jajamän, det har jag. Den var komplett när den kom hit och allting är förpackat i påsar med etiketter på. Det var inredning och sådana saker? Då. Välhållet men slitet, brukat. Alltså den hade ju ett charmigt brukat skick. Ratten tejpad med eltejp för att den har spruckit. Hur många finns det kvar idag då? Av de där 100? Ja, det finns nog nästan 50. Men det är ingen av dem, eller det är väldigt, väldigt få av dem som har matching numbers på motor och kaross då, så att det är samma motor som den kom med från början. Många har ju blivit ombyggda. Den är ju i stort sett okänd utanför Sydafrika. Det är ju i Vauxhall-kretsar som man känner till att den finns. Som en enhörning ungefär. Vad är planen nu då? Planen är att fortsätta med karossen. Bakaxeln är genomgången så den är klar. Jag har nya bromsar till bakaxeln. Framvagnen ska gås igenom och alla delar ska identifieras. Se var de kommer ifrån och vad som behöver köpas nytt. Men just nu är det bara jobb som gäller. Jag har otroligt mycket och vi är ju i en speciell världssituation här när man får anstränga sig lite extra. Hörru, vilken fantastisk bil. Ja, den är jätterolig. Ja, det ska bli jätteintressant att se hur det går för dig. Jag hoppas verkligen du får ihop det här med jobb och pengar och tid och allt vad man behöver för renovering. Ja, jag har en plan. Du har en plan, ja. Du gör så, ring mig när den är klar ska vi åka med den här. Om det sen tar 10 år, det skiter jag i. Det kommer jag definitivt att göra. Ja. Jag önskar dig lycka till. Ja men tack, detsamma. Det var trevligt att träffas. Det är väldigt. Du är på återseende. Tack. Tack. Hej hej. Hej då.